här skapar närhet innovationer för lantbruket. Möt Väderstad om konkurrenskraftig utveckling. Och företaget Eves som flyttade tillverkning till Småland. I sändningen för att diskutera möjligheterna med svensk produktion när världen ställer om. Marie Kadowaki, batteritillverkaren Saft. Scanias Mattias Wikström och näringsminister Ibrahim Baylan. Ja, varmt välkomna. Vi uppmärksammar bransch- och arbetsgivarorganisationen Teknikföretagens 125-årsjubileum. Där vi med hållbarheten som tema ger oss ut på en industriresa genom hela Sverige. Där globala koncerner, familjeföretag och entreprenörer tillsammans skapat och ju skapar den industriella produktion som varit så framgångsrik i Sverige. Bredden är imponerande. Bara här idag så ska vi till exempel kika in hos Scania där en ny generation energisnåla ellastbilar växer fram. Och så vidare till Eves i Bredaryd där ett litet antal anställda producerar fjädrar som är A och O för att världen inte ska stanna faktiskt. Men var i Sverige de här företagen ligger, om de är stora eller små, det spelar mindre roll. Alla står de nu inför den omvälvande omställning som teknikindustrins fokus på hållbarhet innebär och som är en förutsättning för att behålla tätpositionen både vad gäller konkurrens och spetskompetens. Industrinationen Sverige präglas ju av hög kvalitet och inte minst teknikmognad, allt från SKFs uppkopplade lager till sensorteknik och AI för maskinunderhåll. Och vi ska möta företagare, experter och är med oss idag och till och med politiker, näringsminister Ibrahim Baylan kommer hit. Vilken roll har regeringen och politiken i den omfattande omställningen? Och hur viktigt är det att produktioner som det handlar om idag, den närmaste timmen, sker just här i Sverige? Vi har med oss många gäster i studion som ni hör. Vi träffar andra i deras verksamheter. Och i dessa tider så finns det också många med oss digitalt. Och det gäller inte minst er där hemma som vi gärna vill ha med. Era reflektioner vill vi fånga upp. Och det ska du göra, Gustav Wihl-Berggren. Hur går det där till? Tack så mycket, Marianne. Ja, genom mig så kan ni ställa frågor direkt till näringsministern och till panelen som avrundar dagens samtal. Det gör ni enklast genom att mejla till mig på losningar-live@teknikföretagen.se. Men ni kan också ställa frågor i sociala medier. Använd då hashtaggen Vi skapar lösningarna så får jag alla frågor. Och det är inte bara frågor ni behöver ställa. Alla reflektioner om programmet och dagens tema om industriproduktion i Sverige och varför det är viktigt är välkomna. Mm. Tack ska du ha, Gustav. Vi kommer återkomma till dig och få in reflektioner utifrån. Men vi ska alltså ägna oss åt produktionen i det här andra av de sex jubileumsprogrammen. Temat för dem alla är hållbarhet. Så vad innebär egentligen hållbar produktion? Ni kommer att möta många spännande innovativa lösningar i den omställningstid vi ju är faktiskt mitt i. Och vi besöker Teknikföretagens fem regioner under den här serien. Förra gången handlade det om region Mitt. Idag ska vi ägna oss åt Region Öst, det vill säga Gotland, Jönköping, Kalmar, Kronoberg och Östergötlands län. Och där är Annika Arpfors, Teknikföretagens regionchef. Välkommen att vara med oss. Tack. Hej Annika. Ja, hej. Du, vi pratar ju om en lång period här. Det handlar om 125 år industriell produktion. Var befinner den sig idag skulle du säga? Det går bra för svensk produktion skulle jag säga generellt idag. Och tillverkningsindustrin är ju det ekonomiska dragloket i Sverige och i synnerhet i den här regionen. Så, och vi märker tydliga signaler på det nu. I vår senaste konjunkturbarometer så var ju var fjärde medlemsföretag som uppger där att man söker efter arbetskraft igen. Mm. Och det är klart. I synnerhet i den här regionen, sa du. Hur långt har ni kommit i just din region? Ja, det här är ju en väldigt produktionsintensiv region och det märker du inte minst om du åker omkring här och bilar runt i Östergötlands, på Östgötaslätten och i Smålandsskogarna att det finns en industri i var och varenda ort skulle jag säga. Och inte, kanske det mest kända för det här eller mest utmärkande är ju Gnosjöregionen, där poppar det upp bolag överallt. Mm. Vi ska göra lite nedslag där snart. Ja, precis. Vi har ju lite nedslag där med oss idag.
Och en anledning till det här är nog att vi har i regionen som då sträcker sig från det sydligaste Markaryd upp till det nordligaste Finspång, om man tar de större orterna, har några stora företag, en 20-tal stora som då kan fånga upp och göra en, så det finns en massa underleverantörer i den här regionen. För totalt är vi 950 företag här. Mm. Du låter stolt, det har du säkert all anledning att vara. Tusen tack för att du var med oss här i inläggningen. Jag ska flytta på mig och vända mig till dagens första panel, eller dagens panel faktiskt, men första inhoppet i alla fall. Välkommen Mattias Wikström, plant manager på Scania Group. Ja, tack så mycket. Mm. Och Marie Kadowaki från vd på Saft, och nu måste jag faktiskt läsa för det är så lång titel här. Världsledande inom forskning, utveckling, tillverkning av batterier för industri, rymd och försvarsapplikationer. Så är det. Kom allt med nu. Ja. Bra. Och Cecilia Varol som kommer från Teknikföretagen. Du är hållbar produktionen och programchef för produktion 2030. Det stämmer. Och Cecilia, 20% av industrin, BNP, härstammar från just industrin. Ja. Hur viktig skulle du säga att tillverkningsindustrin är för Sverige? Ja, den är jätteviktig. Den stimulerar ju väldigt stor del av arbetsmarknaden. Stor del av värdeökningen i Sverige sker just inom tillverkningsindustrin. Våra företag inom teknikföretagen har också en väldigt hög multiplikatoreffekt. Alltså ett jobb på Scania till exempel eller på Saft skapar ju många andra jobb i tjänstesektorn. Så att det är ett ekonomiskt draglok som Annika Arpfors nämnde. Och vi skapar ju också lösningar. Nu kommer elektrifiering på bred front, vi ska prata mer om det. Och det sker ju i vår bransch. Men varför måste de ligga just i Sverige? Vi är duktiga på produktion i Sverige. Jätteduktiga. Mm. Men nu står ju många av de här företagen inför enorma utmaningar faktiskt i omställningen. Hur tycker du att det märks på ditt område i Saft? Vilka är de största utmaningarna som möjligen håller dig lite vaken på nätterna? Ja, det är ju som så att duktiga svenska bolag som Saft, och vi har varit verksamma i ungefär drygt 125 år. Och nu ska vi helt plötsligt göra saker och ting lite annorlunda. Och det gäller ju att hänga med här, verkligen. Och fort ska det gå, ja. Och fort ska det gå. Våra batteriinstallationer, de ska kopplas upp till molnet och vi ska kunna supportera våra kunder direkt med kompetens från Oskarshamn worldwide. Vi ska kunna använda oss av digitaliseringen i produktionen, automatisera, använda någonting som heter kobotar också. Det är små robotar som arbetar tillsammans med människor. Och sen ska vi också hinna med att samla in utkänta batterier, utveckla en digital affärsmodell, bringa hem alla metaller, köra tillbaka dem in mot batteritillverkningen igen. Så att de ska bli splitter nya batterier på en gång. Mm. Och lösningarna har ni förstås hittat? Ja, lösningarna har vi pilotat. Men nu ska vi, utmaningen ligger ju i att man ska köra fullskalig produktion på det här. Då. Mm. Mm. Jag frågade Cecilia här varför måste man ligga i Sverige. Och Mattias, alltså, ni flyttade ju, eller startade ju just, ni håller på att bygga en batterifabrik i Södertälje faktiskt. Ja, det stämmer. Ja. Varför just Södertälje, även om det finns djupa rötter i Södertälje för Scania? Men det är ju inte helt självklart kanske varför vi väljer att lägga produktion i Sverige. En anledning till det var att vi tittade historiskt sett, vad är det som har gjort oss framgångsrika? Jo, det är att vi har haft ett bra samarbete i vår produktutvecklingsprocess. Vi har varit snabba på att ta fram nya produkter. Och självklart har vi väldigt mycket hjälp nu med digitala hjälpmedel och så, men vi ser också en fördel med att ligga nära varandra. Därför har vi en koncentrerad del i Södertälje. Och det har varit en del av vår framgångssaga de senaste 100 åren, och vi tror också att det är en del av framgångssagan framåt. Men man ska säga så här, att när vi började titta på den här frågan på ett par år sedan, det var liksom inte självklart att vad kan vi om batterier? Vi kan ju ingenting om batterier. Det finns ju massor som kan om batterier. Vad gör vi? Och då fick vi egentligen börja ställa oss frågan, vad ger vi för värde för Scania? Vilka kommer sakna oss om inte vi finns här imorgon? Och vad är vårt huvuduppdrag egentligen? Men det är ju också ett väldigt stort steg att ta just när man inte har den traditionen, den kunskapen bakåt. Alltså vad fordras för att våga ta ett sådant steg? Jag tror att det hjälpte oss att ha en ledning som visade vägen att vi skulle satsa på hållbara alternativ.
Det fanns en tro, en långsiktighet som gör att en sån här satsning, att vi vågar satsa långsiktigt. Det har ju varit lite vår framgångssaga förut också. Att det är dit vi ska gå, och då gör vi kanske inte som alla andra har gjort. Utan vi tror på det som vi tror på själva. Att vi har en kunskap, att vi har duktiga medarbetare som tar fram de produkter som kommer att krävas framåt. Mm. Men ni jobbar ju inte i ett vakuum. De där ellastbilarna måste kunna rulla också. Så är det. Och vi ställer ju frågan, vad kommer krävas här? Jag tror att Sverige har ett jättebra läge. Vi har inte bara Scania som gör bra lastbilar. Vi har flera andra företag som ligger långt framme. Vi har dessutom väldigt medvetna kunder. Och kunders kunder som ställer krav. Det tillsammans gör att vi har en väldigt bra tillväxtdel här. Det som vi också behöver få fram är just infrastruktur. Och det gäller ju inte bara lastbilarna, utan det är ju även för vanliga bilar och laddstruktur. Det kanske är en bra fråga att ta med oss till näringsminister Ibrahim Baylan om en liten stund i sändningen. Men jag tänker, Cecilia, så vad är det för någonting som måste vara tillgodosett för att man ska välja att expandera just i Sverige? Men det Mattias nämner, och även du Marie, vi står ju framför många nya utmaningar. Det kommer kräva många ingenjörer, många ingenjörstimmar, många, många fler civilingenjörer och liknande med nya kompetenser. Vi måste kunna fortbilda och omskola oss också hela tiden. Vi behöver till exempel lära oss det här med cobots och liknande för att det här ska ju plockas isär också. Vi vill kunna återanvända batterierna och kanske också plocka isär lastbilarna så småningom och kunna återanvända komponenter. Så att för all framtid framöver, som långt jag kan se, så kommer vi att vara ett ingenjörstungt land. Och där kommer ju politiken in, såklart. Det är bara ingenjörerna som fattas, höll jag på att säga. Men ja, de är viktiga. Ja, precis. Ja, precis. Men Marie, alltså, vad är det för någonting som måste vara på plats, tycker du, för att företagens möjligheter att fortsätta vara i framkant ska finnas? Jag vet att ni har åtminstone tankemässigt varit på väg härifrån. Ja. Nej, men jag tror att dels i grunden så finns det nog en enorm vilja vara kvar i Sverige. Jag tror att speciellt den här regionen jobbar väldigt mycket med att ha produktion kvar i Sverige. Och det gör då att vi ligger på våra myndigheter till exempel, där vi tycker att vissa myndigheter borde kunna samarbeta bättre och kunna göra bredare avvägningar. Och där känner vi att det blir ett stuprörshanterande ibland, det blir en suboptimering. Och i en sån här stor omställning som vi ska gå igenom, där har vi liksom inte råd med att göra stuprörsbeslut. Nu måste vi ha breda, goda lösningar som blir konkurrenskraftiga internationellt. Ökat samarbete, det tar vi också med oss då när Ibrahim Baylan kommer så småningom. Ja. Då ska vi lämna studion för ett ögonblick och ge oss ut i verkligheten. Vi har ju redan pratat om hur den enorma bredden som uppvisas över landet kan se ut med stora globala koncerner, små familjeföretag och entreprenörer. Och nog är det fascinerande att en liten ort som Väderstad i Östergötland med 600 invånare hyser en miljardindustri som levererar högpresterande jordbruksmaskiner till faktiskt hela världen. Helt givet att företaget heter precis som orten. Väderstad är ett familjeägt bolag. Vi är snart 60 år gamla. Startades av Siv och Rune Stark för att underlätta vardagen för våra bönder. Produktionen sker till stor del i Väderstad. Vi har en fabrik i Överum som tillverkar bland annat tallrikar till våra maskiner. Och vi har även en fabrik i Kanada i dagsläget där man tillverkar produkter för framförallt den nordamerikanska marknaden. Fördelarna att vi har produktionen här är just närheten mellan produktutveckling och produktion och även sälj till viss del. Sen har vi duktigt yrkesfolk i Sverige. Vi är beroende av allt från duktiga ledare till duktiga specialister, tekniker, projektledare till
duktiga operatörer och montörer, materialhanterare och så vidare. Och vi har duktigt, välutbildat folk i Sverige. Fördelarna med att ha en manuell montering i vårt fall, det är att vi har en väldigt innovativ produktutveckling och vi releasar nya produkter titt som tätt och även uppdateringar av befintliga produkter. Och det ställer ju krav på både omställning i monteringen och där är vi mer flexibla med den manuella monteringen och den kompetens vi har. Här är vi just nu på en av våra förmonteringar. Här bygger vi radenhet till tempomaskinen som tillhör kärnan Planters. Och det är en precisionssåmaskin. Innovationen är en del av det här bolagets DNA. Vi har något vi kallar för The Verista Way, där vi har innovation, vi pratar om att vi ska vara tillgängliga och pålitliga. Vi förstår kundernas behov, våra jordbrukarnas, böndernas behov. Utifrån det så utvecklar vi nya produkter, vi producerar nya produkter och så testar vi nya produkter. Så vi är fullt integrerade från ett kundbehov till produktutveckling, till produktion, till testning av produkter. Allting är samlat här i Väderstad. Ja, vi behåller dig ett ögonblick till, Mikael Peiponen. Tack för besöket ska du ha. Allt samlat i Väderstad, sa du, och det kan ju tyckas konstigt kanske att ni har stannat kvar så länge. Eller är det just det som är framgångsreceptet? Både och. Väderstad är en liten ort, 600 invånare som du sa, så självklart så behöver vi hitta arbetare utanför Väderstad. Det är ju givet. Men det familjära, närheten till både grundarfamiljen, de är fortfarande involverade på bolaget, och lojaliteten som det bygger på, och ja, lantligheten och också närheten till andra större regioner gör att vi finns kvar i Väderstad. Mm. Och hållbarheten, som ju är ett tema genom våra sändningar, den har ni nästan som i ert DNA. Så vad betyder hållbar produktion för Väderstad just nu? Hållbar produktion, som du sa, liksom, våra produkter ligger ju väldigt rätt i framtida hållbarhetsfrågor. Sen om man nu kollar explicit på produktion, så kollar vi självklart på våran energiförbrukning, vattenförbrukning. Just nu håller vi på att göra en stor kartläggning gällande hållbarhetsfrågor på bolaget för att systematiskt kunna ta an frågorna och kunna prioritera hur vi fortsätter vår utvecklingsresa. Det är ju en utveckling överhuvudtaget i samhället och inte minst då inom näringslivet. Men är det en given ordervinnare? Det tror jag absolut. Vi måste vara på hållbarhetsfrågorna. Bara kolla på att kunna rekrytera framtidens medarbetare. Då ligger hållbarhetsfrågorna absolut uppe på agendan för våra tänkta medarbetare. Mm. Förutom naturligtvis våra produkter i sig då, som måste vara hållbara. Vi var inne på medarbetare här alldeles nyss i panelen, och hela det första programmet handlade ju för övrigt om kompetensförsörjningen. Men hur jobbar ni för att hållbarheten också ska ha ett innehåll för medarbetarna? Det handlar allt från den miljö vi bygger upp för våra medarbetare, alltså arbetsmiljön. Det är stort och smått, självklart. Vi kollar på våra leverantörer så att vi har vettiga leverantörer som jobbar med hållbarhetsfrågor. Vi utvärderar dem ut efter vissa modeller så att de uppfyller våra krav och kriterier. Ja, som sagt, energiförbrukningen internt i fabriken och så vidare. Och profilerar oss i något vi kallar för The Verista Way. Också att hållbarhet är en viktig fråga.
The Väderstad Way, det tar vi med oss. Det är ju en framgångssaga kan man säga ända sedan Siv och Rune Stark startade det här en gång i tiden. Vad krävs för att det ska fortsätta vara samma framgångssaga in i det nya som pågår nu? Alltså, vi lever väldigt mycket av humankapitalet, alltså duktiga medarbetare. Vi ska kunna attrahera duktiga medarbetare, som jag sa innan, ingenjörer, operatörer, ledare. Det är liksom A och O i där vi gör. Att hitta duktiga medarbetare, det är så vi ser till att vara konkurrenskraftiga över tid. Tusen tack ska du ha, Mikael Peiponen. Och Gustav, nu har vi ju både träffat vår panel och vi har varit ute i verkligheten på företagsbesök. Vilka reflektioner och tankar har det väckt? Ja, men vi har fått in ett par frågor och ett par reflektioner. Bland annat en fråga som jag tänker att vi kan ta upp sen med panelen och med näringsministern om hur mycket staten kan och ska göra för att främja utveckling av nya tekniska lösningar i svensk industriproduktion. Därutöver har vi också fått in en reflektion om varför det är så viktigt med industriproduktion i Sverige. Och det handlar också till stor del mycket om att hela landet ska leva. Jag vill passa på att säga också att fortsätt ställa era frågor till losningar-live@teknikföretagen.se. Så ska vi svara på så många vi hinner får man väl säga. För det är en engagerad publik vi har där ute. Det märks. Tack så länge, Gustav. Vi ska flytta oss vidare i region öst nu till Bredaryd i det småländska industribältet. Och det handlar om produkter nära dig i vardagen faktiskt. För utan fjädrar stannar världen. Det är Eves motto och det har det varit framgångsrikt i mer än 85 år. Det säger sig självt att ett bolag som har legat på samma ställe i Småland sedan 86 år tillbaks måste ju jobba med en hållbarhet vad det gäller miljö, medarbetare, men också vad det gäller närheten till våra kunder. Så blir det. Det är klart att det blir bra. Den småländska andan går att använda över hela världen. Och då pratar vi inte om nidbilden utan den tjurige, envise smålänningen. Utan vi pratar om den öppna, nyfikna, inkluderande smålänningen som kommer ut och erbjuder ett ärligt upplägg mot kunder och mot, som jag säger då, mina medarbetare ute i världen. Det är ju också något som växer mer och mer som en sales pitch ut mot våra kunder. Du får ju frågan såklart om ett carbon footprint i valideringar och även i kvalitetscertifieringar. Ja, det är ju också som så att det ger just ett visst övertag gentemot våra konkurrenter. Att vi äger den frågan lite, den finns på agendan. Framtiden ser alltid ljus ut. Det handlar om hur långt perspektiv du har. Och det jag har upplevt de senaste åren gör att jag inte är det minsta orolig för framtiden. Vi är många som bär och känner för vårt Eves. Ja, och knappt en halvtimme bort från Bredaryd så ligger Gnosjö och Värnamo där elproduktbolaget Garo länge har varit marknadsledande inom fordonsladdning. Och det har hänt enormt mycket på det området på de 40 år som Garo har funnits i Gnosjöområdet. Idag handlar det framförallt om laddboxar för elbilar som ska vara lättillgängliga, de ska vara användarvänliga och de ska förstås finnas lite överallt i samhället. Och nu välkommen Patrik Andersson. Tack så mycket. Du är vd och koncernchef där. Ja, stämmer bra. Och från samma område som vi
nyss besökte. Han sa ju att han alltid har alltid ljus inställning framåt. Är det där som är det småländska? Det är nog lite inställningen att det är så. Vi ser väldigt ljus på framtiden och ser möjligheter istället för hindren. Mm. Och det kan man verkligen säga att ni har gjort, för det här med laddstolpar har ni ju infört i produktionen i precis rättan tid. Ni har hållit på i drygt 10 år ungefär. Du måste ta med oss på den här framgångsrika resan. Ja, men Garo är ju ett bolag som har funnits i över 80 år och vi har hållit på med produkter inför elbranschen. Och vi har varit marknadsledande för till exempel ett område som bilmotorvärmare, campingstolpar och marinstolpar. Och då kom vi på tanken 2008 att vi borde göra en stolpe för elbilsladdning. Hur kom ni på den tanken? Ja, jag vet inte exakt hur den kom upp, men det började pratas lite om elbilar. Det fanns entusiaster som tog fram någon elbil. Och tillsammans med lite kunder, vi resonerade kring det här, så sa vi att vi ska ta fram en stolpe. Det fanns inga standarder, inga regler, men det blev en stolpe som vi faktiskt lanserade på Almedalsveckan på Gotland 2008. Alltså, det är inte så länge sedan 2008, men Nej. Ni var faktiskt ändå väldigt tidiga. Hur viktigt och avgörande var det? Det var väldigt viktigt, tror vi att det var. Och vi bestämde oss också tidigt att vi ska vara en aktör inom det här området. För att från det här vägguttaget till en stolpe så är det en av våra mest avancerade produkter vi har i vår produktion idag. Och vi är också ledande i Norden på det här området. Men ändå, det var liksom ingen jättemarknad och det stod ju inte el-laddstolpar överallt som du säger. Hur vet man att man har siktet rätt inställt? Ja, det visste man inte 2008, utan det här var ju en vad ska man säga, vi trodde på det här. Och det har varit egentligen genom Garos hela historia. Man har vågat att chansa, man har vågat titta på nya tekniker och man ligger nära kunden och prata med dem, så får man ofta de här inputen. Och då, ibland går det kanske fel och i det här fallet så har det varit väldigt rätt. Så den där närheten, den är viktig? Den är extremt viktig. Ja. Kan man plocka poäng på att syssla med miljövänlig produktion? Absolut, den blir ju viktigare och viktigare. Dels så är det ju produkten du producerar, som i det här fallet elbilsladdning. Det är ju en hållbar produkt i sig. Men sen är det också viktigt hur du producerar den och var du producerar den. För oss är det viktigt att vara nära marknaden. Vi har ju som sagt 3 produktionsenheter i Sverige, 2 i Gnosjö, en i Värnamo. Närheten till Norden är extremt viktig, där elbilsladdning är långt fram. Mm. Men vilket risktagande innebär ändå att sätta igång en produktion som är liksom oprövad mark? Nej, men vi var nog inte så. Vi hade ju redan produktion där. Sen har vi fått utöka den här produktionen givetvis. Men det fanns också då när vi började med det här en hel del ingående komponenter som vi använde redan i andra lösningar som vi kunde lyfta in i elbilsladdningen. Sen har den ju utvecklats mer och mer och idag lite unikt. Men det var ändå ingången. Vi tyckte att insatsen var inte jättestor, även om det var en viss chansning som vi gjorde då. Mm. Men mycket, mycket ny kunskap och kort om erfarenhet. Ja. Alltså, hur kommunicerar ni utbildningsmöjligheterna och den nya kompetens som behöver med till exempel politiken? Vi ska strax möta näringsministern. Ja, men det är ju en viktig del som vi tycker vi ser. För de här produkterna innehåller ju, det är inte bara en produkt utan det är också en tjänst. Det innehåller mycket elektronik, mjukvara. Och här kommer ju kompetensen vara väldigt viktig för vår produktion. Att man liksom kan testa den, man kan koppla upp den mot olika molntjänster. Och där tror jag det är viktigt att politiken ser till att det finns bra utbildningar, lärare, men också att de kommunicerar med företagen, små och medelstora företag, kanske också på landsbygden, där de då får input. Vad är det vi företag faktiskt behöver? Det tror jag de behöver lyfta sig. Det låter som en självklarhet, men uppenbarligen är det något du saknar. Ja, men jag tror det är viktigt. Och vi ser ibland på dem, när vi träffar skolor och högskolor, att den kommunikationen funkar inte alltid hela vägen. Mm. Så vad vill du att Ibrahim Baylan ska lämna för besked idag? Nej, men jag skulle vilja ha besked om att de vill... Hur tänker de göra det här? Hur tänker de tillgodose de här behoven som företagen har för att vi ska kunna vara det här innovativa, hållbara företagen i framtiden i Sverige? Mm.
Vad tror du att det har för betydelse att du själv kommer från det här området? Den här närheten som du har varit inne på lite grann? Nej, men det är lite som när vi tittade på Everson. Vi har det lite i vårt DNA, även Väderstad. Vi är väldigt innovativa och vi är stolta för våra produkter. Vi gillar att vara i den här regionen och vi ser väldigt mycket möjligheter. Så det är klart... Vi får det mycket till oss när folk kommer till oss och säger att men de känner den här entusiasmen och drivet. Och vi tänker nog inte så mycket på det själva, men när folk säger det så förstår vi att vi har en stark drivkraft i det här området. Och har jag läst på rätt så är du branschens yngsta vd. Vilken roll spelar du själv, din egen person i det här? Det är inte jag som person kanske, men vi är ju väldigt många som har fått förmånen att stanna på bolaget länge, utvecklas med bolaget. Jag själv har varit i bolaget i 14 år, jobbat mycket med försäljning och marknad tidigare och sen 2 år tillbaka fått möjligheten som vd och koncernchef. Mm. Du är verkligen internutbildad kan man säga. Jag är internutbildad och många i bolaget har fått växa och vi har fått förmånen att komma med nya intressanta produkter. Och så att jag tror det är viktigt att få växa inom företaget. Mm. Men vi behöver också nya kompetenser som jag är inne på. Mm. Det här i kombination, olika åldrar, man och kvinna, tror jag är enormt viktigt. Mm. Nu har ni på rad här sagt att det är väldigt positivt att inställa sig ljust på framtiden. Mm. Men det är ändå enorma utmaningar. Ja. Vad är det som tynger dig mest eller som du funderar mest på? Att hur ska vi gå land med det här? Nej, men alltså, det är ju egentligen om man tar elbilsladdningen så är jag inte så orolig för våran kanske produktionskapacitet utan det är kompetensutvecklingen, att vi får rätt kompetenser. Och sen tror jag det är viktigt om man säger från politikens sida om vi pratar elbilsladdning. Det Mattias var inne på, hur ska vi få igång infrastrukturen? Det är enormt viktigt att politiken satsar på infrastruktur nu när transportbilarna kommer, personbilarna kommer. För produkterna finns, kunderna finns och nu behöver vi även ha med infrastrukturen. Går det att komma ikapp då? Ja, det gör det. Mm. Men man måste göra det nu. Mm. Då får vi hoppas på lite sådana positiva besked. Absolut. Då. Tack ska du ha, Patrik Andersson, för att du besökte oss. Tack så mycket. Strax alltså näringsminister Ibrahim Baylan med oss. Och vill ni adressera frågor till honom så är våra sociala kanaler öppna för er. Kampanjen Vi skapar lösningarna handlar ju om just ett jubileum. 125 år med teknikindustrin som givit Sverige ett riktigt världsrykte och som rymmer ett närmast ointaglig utveckling. När vi här idag pratar om Scania och batteridrivna elfordon, då gör vi det nästan 130 år efter det att den första ångmotorn drev dåtidens bilar. Och nu kan vi inte ens använda pluralis, för inte ens om samtliga bilar i landet ställde sig på rad så skulle de då kunna åstadkommit en bilkö. Vi tar en titt på en fantastisk utveckling. Man har ju svårt att tänka sig att det bara för drygt 100 år sedan inte fanns några bilar på våra gator i Sverige. Många hade nog svårt att se hur en motor skulle kunna byta ut hästen som drog vagnen. Det var inte konstigt att det kändes som en stor utmaning att köra på knöliga grusvägar där det sprang djur och fanns mängder av grindar att öppna. Men till slut så påbörjades tillverkningen av bilar i Sverige. Och den första kända svensktillverkade bilen drevs av en ångmotor som var tillverkad av bröderna Cederholm i Ystad 1892. Och i början av 1900-talet fanns det 15 bilar i Sverige. Och 1902 byggdes den första lastbilen av Scania i Malmö. Och i takt med att efterfrågan på bilar ökade efter första världskriget så försökte se flera svenska aktörer på att tillverka bilar. Thulinverken i Landskrona, Tidaholms bruk och Scania Vabis i Södertälje. Men ganska snabbt gav företagen upp. Det saknades bland annat resurser för masstillverkning, så lönsamheten uteblev. Och när Volvo började som biltillverkare med modellen ÖV4 var det ett resultat av ett nära samarbete mellan olika fabriker med skiftande specialiteter. Volvo var redan i starten beroende av duktiga underleverantörer. Den första Volvon rullade ut från fabriken i Göteborg 1927. Flygplanstillverkaren Saab blev inspirerad av Volvos framgångar och satsade på biltillverkning i Trollhättan
och blev då en ny viktig aktör inom bilindustrin. Volvos lastbilstillverkning inleddes 1928 och Scania Vabis hade redan på 20-talet börjat specialisera sig på lastbilar och bussar. Och 1949 kom Saabs serieproduktion av modell 92 igång. Under efterkrigstiden blev fordonsindustrin en av landets viktigaste branscher. Och Volvos anläggning i Torslanda invigdes 1964 och var då Skandinaviens största fabrik. Ett drygt halvt sekel senare så är Sverige fortfarande en fordonsnation. Men mycket har hänt. Biltillverkaren Saab finns inte längre kvar och Volvo är uppdelat i ett personbilsföretag och lastbilsföretag. Idag 2021 sysselsätter fordonsindustrin och olika underleverantörer ungefär 150 000 personer på olika platser i Sverige och utgör landets viktigaste exportnäring. Branschen står nu inför ett teknikskifte som kanske är det viktigaste sedan sekelskiftet. Det handlar framförallt om att successivt gå från fossilbränsledrift till elektrisk drift. Fordonstillverkarna tävlar nu om att utveckla nya eldrivna bilmodeller för världens alla bilförare. Ja, vad mycket nostalgi där i Kjell Erikssons tillbakablick. Jag kan nästan höra den där Saaben puttra. Och sannoliken svindlande perspektiv på utvecklingen under de här 25 åren. Men nu går det fortare och det är helt avgörande för teknikindustrin att inte bli omsprungna i omställningens utmaningar. Och jag säger varmt välkommen till Ibrahim Baylan, näringsminister. Tack så mycket. Välkommen. Kommer du ihåg din första bil? Oj, det måste ju varit när jag kom till Sverige. Det var nog den första bilen jag satte mig i var nog just en Saab. Den finns ju inte kvar längre. Min egen första som jag köpte, det var ju när jag skulle bli ombudsman uppe i norra Sverige. Utan körkort och bil så gick det inte så bra. Så att jag fick ta körkort ganska snabbt och sen så köpte jag en Toyota, tror jag det var. Du hade inte klarat det långt utan teknikindustrin heller, det hör vi. Men Ibrahim Baylan, i Norrland är sådär va? Ja, precis. Men nu går ju utvecklingen desto fortare än det vi såg i det här inslaget. Vad konkret i regeringens industripolitik skulle du säga borga för att Sverige som industrination inte blir just omsprungen? Det faktum att vi har varit väldigt tidiga på omställningen, alltså näringslivets klimatomställning som ju vi har hållit på att jobba med egentligen under alla de 7 år som vi har varit i regering, och vi har gjort det dessutom i tätt samarbete via samverkansprogram med industrin, med facken, med akademin. Det allt tätare samarbetet också när det gäller digitaliseringen. Alltså det är ju dessa två starka trender som just nu driver förändring, och där vi hävdar oss väldigt väl. När Europeiska kommissionen rankar de europeiska länderna så har vi, tror jag, i 4 eller 5 år i rad så har Sverige rankat som det främsta innovationslandet på de här områdena, vilket ju inte spådar gott. Men det betyder ju inte att man kan sätta sig till ro och därmed tro att jobbet är gjort, utan det här racet är nu igång, och då är det viktigt för oss att det är ett tätt samarbete och samverkan med såväl teknikföretagen som de enskilda företagen och facken, se till att både identifiera problem men naturligtvis också hitta lösningar. Mm. Möjligen blir ni omsprungna, eller får tävla i alla fall, med Finland som har gjort väldigt stora investeringar just när det gäller digitalisering och infrastruktur i AI och sådana saker. Men om vi tittar på Tyskland till exempel, så har ju de en mycket medveten strategi från regeringens sida att skapa de allra bästa förutsättningarna för framtidens tillverkning. Alltså, vad är motsvarigheten i svensk industripolitik skulle du säga? Ja, det är ju en rad initiativ som vi tagit, allt ifrån strategier just för AI, digitalisering, det handlar om smart industri överhuvudtaget, men också den omställning och de förutsättningar som för omställning som vi har jobbat med intensivt. Det kanske den viktigaste av dem har just handlat om infrastruktur, och då framförallt när det gäller just energi och energitillgång. Vi pratar om infrastruktur för till exempel laddning, där vi är både via Industriklivet och Klimatklivet försökt bidra till att skapa den här förutsättningen. Sen har vi 2 stora utmaningar. Vi ska ändå vara medvetna om att det går väldigt bra just nu. Trots att vi är mitt i en djup kris, det går ändå väldigt bra för den svenska industrin. Vi ser väldigt mycket
investeringar, men det finns två stora utmaningar. Det ena är hur vi gör saker, så här processerna när vi ska till exempel bygga en ny fabrik eller vad det råkar vara. Där tittar vi igenom det för att se till att förändra de här förutsättningarna, se till att de här processerna går mycket snabbare. Och det andra, det är ju det som handlar just då, som vi har hört från flera företag här, kompetensförsörjningen. Både kompetensförsörjning så att företagen klarar av att göra de här förändringarna, men också se till att bygga och stärka våra strukturer både i företagen och i det offentliga, så att människor kan känna att de är med på förändringen, så att inte svenska folket likt det vi ser till exempel i England eller i USA börjar motsätta sig förändring och säga att nej, det var bättre förr. För då tror jag, då är vi ju riktigt illa ute som exportberoende nation. Men ser ni riktigt samma verklighet? För vi hörde ju nere från Småland här hur människor till exempel, att det är svårt med långa, långa avstånd mellan laddningsbara laddstationer. Och det är också någonting som Mattias Wikström från Scania just ställde en fråga om i den första panelen. Att ellastbilarna finns där nu, men de ska ju kunna rulla också. Går ni verkligen i samma takt? Jag tror vi gör det i samma takt med näringslivet och med teknikföretagen. För vi jobbar ju väldigt tätt ihop i både innovationsråd och i våra samverkansprogram. Men däremot om vi går i takt med den mycket snabba tekniska utvecklingen, där skulle jag säga nej. Både när det gäller regelverk och när det gäller just den infrastruktur vi pratar om, så ligger vi ju, alltså det lite grann ligger i sakens natur att det, teknikutvecklingen går just nu så oerhört snabbt. Så att jag skulle säga att även om Sverige hävdar sig väldigt väl i relation till många andra länder, så i relation till den teknik, den snabba teknikutvecklingen, nej, det skulle jag nog inte säga. Men det innebär ju bara att vi måste fortsätta öka in våra investeringar och fortsätta förbättra helt enkelt våra regelverk. Och det gör vi. Vi jobbar på. Men jag menar, för 5 år sedan, ungefär 6 år sedan, så ledde jag ju energikommissionen, och då var ju ett av de teman som vi just nu diskuterar var hur snabbt man trodde att de skulle kunna elektrifiera lastbilsflottan. Och då var ju experterna, branschen, ganska övertygade om att det skulle ta mellan 10 och 15 år åtminstone innan man skulle kunna på kommersiella grunder få fram den typen av lastbilar. Mm. 5 år senare ser vi att vi både Volvo och Scania, som ligger i täten i världen, har drivit fram den här utvecklingen. Så att, nej, jag skulle nog säga att utvecklingen fortsätter, därför att det går väldigt snabbt. Ligger en bit före oss, men vi fortsätter kämpa på så att Sverige fortsätter vara ledande, om än inte i kapp med teknikutvecklingen. Nej, men Ibrahim Baylan, du sa att det ligger i sakens natur, men varför ligger det i sakens natur att politiken släpar lite efter? Det är nog inte politiken som släpar efter, men det tar sin tid att bygga en helt ny infrastruktur. Det ligger i sakens natur i den meningen att när du befinner dig i just en sån här period där teknikutvecklingen på så många områden, automation, elektrifiering, digitalisering, går så oerhört snabbt så att det till och med tar både experter och naturligtvis också politiker på sängen, att det går så pass snabbt att det inte bara så här går att bygga ut en infrastruktur som inte tidigare har gjort. Men jag skulle ändå vilja hävda i det här sammanhanget att det finns inget land, varken i Europa eller i världen, som ligger så långt fram som Sverige gör på de här områdena. Men det innebär inte att vi ska sätta oss till ro, utan snarare fortsätta öka våra ansträngningar. Det är en fråga som har kommit från flera håll. Och Gustav, ska vi gå till dig? Vi har ju en väldigt alert publik där ute som är nyfikna på vad näringsministern har att säga. Vilka frågor har du fått där? Ja, men vi har fått in flera frågor till näringsministern och flera kanske redan är besvarade. Men jag har en här som jag tänkte läsa upp, och den handlar om Vinnovas roll. När det kommer till forskning och utveckling inom bland annat 5G, AI och till och med 6G, så är Vinnova en nyckelmyndighet. Men Vinnova har haft en berg- och dalbana i sin finansiering. Hur ser ministern på Vinnovas roll på längre sikt? Vinnova har en väldigt central roll, både i de här samarbetena jag pratar om, men också att driva fram praktiska lösningar tillsammans med våra företag och ett tätt samarbete. Och det är också mot den bakgrunden som vi skjuter till ytterligare resurser, kraftigt stärker resurserna till Vinnova i den forskning- och innovationsproposition som vi la i höstas. Och det är ju välbehövligt. Jag vet ju att det finns väldigt många propåer från inte minst industrin för just samarbete med Vinnova. Och på det här sättet, när vi nu skjuter till
ytterligare till drygt en halv miljard, så gör vi det för att skapa just bättre förutsättningar. Mm. Men kan man lita på en myndighet där det just har gått så mycket upp och ner? Och framförallt kanske när det gäller tid, att det tar tid att få fram de resurser som behövs? Jag tror att det är så här att när det gäller just Vinnovas resurser, så är det ju under en tid använder ju inte Vinnova alla de resurser de hade. Nu gör ju Vinnova det, och därför skjuter vi till ytterligare resurser. Och att vi har en sån vilja både hos det offentliga förstås, men också hos vårt näringsliv till att investera mer i både forskning och utveckling och innovationer. Det är någonting bra, det är mot den bakgrunden vi också skjuter till de här resurserna. Det är ju över en 4-årsperiod dessutom, så att det är med den framförhållningen det här också görs. I Väderstad som vi besökte nyss, där hörde man just om nödvändigheten av att inte behöva ta hela risken själv när man ska göra stora, snabba utvecklingar. Man efterlyste medel för bättre samarbeten mellan akademi, näringsliv och politik. Vad kan du svara dem? Ja, det är precis vad vi gör, och det finns ett stort antal sådana här väldigt konkreta exempel på det. Ta nu, om vi nu pratar om fordonsindustrin, ta den stora... De stora investeringarna vi gör, det är ju ett så kallat elektromobilitetslab som vi ju tillsammans med Scania, Volvo, Chalmers med flera är med och finansierar, just för att både få fram lösningar, förstå mycket av hur den nya tekniken fungerar, men också att minska risken för våra företag och därmed också inte riskera konkurrenskraften för en väldigt, i det här fallet, väldigt viktig del av den svenska industrin, nämligen fordonsindustrin. Mm. När det gäller samarbeten så ställde jag också Marie Kadowacki en fråga i början av programmet här, som handlade om att det verkar inte riktigt som myndigheter är synkade. Man vet inte var man ska vända sig. Riktigt var får jag svar och var får jag besked? Går det att göra någonting åt det där? Ja, vi har en del när det gäller just tillståndsprocesser, miljöprövningsprocesser. Har vi ju en del utmaningar, och det är mot den bakgrunden som vi redan i somras bad en lagman titta över regelverket, så att vi får det där både med mindre byråkrati. Naturligtvis ska vi värna, ingen av oss vill ju förstöra miljön eller förorena vatten eller luft, men vi ska kunna göra det på ett mycket enklare sätt än vad vi gör idag, och också att det ska gå snabbare och enklare för företagen. Jag ser fram emot att ta emot den utredningen och gå vidare med den under året, därför att det här behövs verkligen, därför att viljan finns hos industrin, viljan finns hos politiken, och allt mer också av tekniska lösningar finns. Så jag tror att förutsättningarna är väldigt goda. Mm. Numera krävs det snabba ben också. Tack ska du ha, Ibrahim Baylan, för att du var med oss. Jag ska gå tillbaka till... Tack ska du ha. Jag ska gå tillbaka till... Då har vi panelen på plats igen. Välkommen tillbaka, Cecilia Varol, Mattias Wikström och Marie Kadowacki Saft. Ja, vad fick ni för besked av näringsministern? Ja, vad ska man säga? Ja, han har helt rätt, Ibrahim. Han väljer de tre stora områdena som alla tittar på. Digitalisering, elektrifiering och autonoma fordon. Mm. Jag tycker att de skiljer sig lite åt. Om vi tar digitalisering, så var ju Sverige väldigt långt fram. Ni kommer ihåg kanske på 90-talet när vi byggde stadsnät och vi byggde ut och alla skulle hemdator. Och vi förstod nog inte riktigt varför. Mm. Men vi ser ju idag, 25 år senare, vilken otrolig nytta det har varit för Sverige. Inte bara för industrin, utan för gemene man. Men är vi ett liknande skede? Är det nu? Att det går så fort så vi hinner inte riktigt med att förstå. Jag känner att där var vi väldigt framsynta. På de andra delarna måste vi nog, som han beskriver här, jobba i kapp. Mm. Vi är lite efter, och det känns ju befriande att han också ser det. Mm. Och jag tror inte vi ska bara jämföra oss här med Europa, utan det här är ju en global kamp, kan man ju säga. Mm. Mellan olika delar. Mm. Vilka som ligger längst fram, som kommer ta fram de bästa produkterna, som också kommer skapa jobb. Så är det. Mm. Jag skulle lägga till en sak. En väldigt viktig del av tekniknäringslivet är ju underleverantörerna. Där till exempel fordonsindustrin och även er på Saft står ju och faller med underleverantörerna. Det är ofta små och jättesmå företag. Och de behöver ju också få hjälp att dela risken att komma ikapp med sin teknikutveckling när det gäller kanske nya automationssystem. Och vilken hjälp är det de behöver? Ja, de behöver ju hjälp med att minska risken för att ta nya investeringar. Få stöd för till exempel ökad automationsnivå. Kunna ha bättre kommunikation
kommunikationslösningar på plats och där man kanske finns i mindre orter ute i landet och inte riktigt har tillgång till en stor högskola till exempel. Det har funnits olika satsningar, automationslyft, robotlyft och produktionslyft och liknande. Och de här satsningarna behöver ju fortgå. De har varit ganska små, de behöver vara större och längre. Mm. Större, längre satsningar. Upplever ni att intresset är tillräckligt från politiken när det gäller näringslivet? Vad säger du, Marie? Jag tror att det är en utmaning för många. Jag tror att vissa myndigheter, länsstyrelser och så, som ligger ganska nära bolagen regionalt sett, de är nog med. Däremot så finns det nog en del centraliserade myndigheter, expertmyndigheter, som vi i näringslivet ändå uppskattar. De håller i regelverket. Det är klart att vi alla vill värna miljön och så vidare. Men jag tror också att dialogen inte riktigt har kommit igång. Och jag tror att det kanske kan bero på att de har inte uppfattat sin roll som att vara uppsökande och ta emot, så att säga, dialog med näringslivet. När hade du besök av en näringsminister senast på SAFT? Ja, det var länge sedan. Mm. Och du? Scania är ändå ett jätteföretag. Ja, där skiljer ju så att Ibrahim är ju rätt frekvent nere i Södertälje. Så där tror jag att vi har också olika behov. Men vi som stort bolag är ju också beroende av alla dessa små underleverantörer. Mm. Och att de kan leva och komma med bra lösningar för våra produkter. Mm. Men alltså bristen på dialog, det tycker jag att man har hört från er allihop när vi har talat i förväg också. När vi pratar om industripolitiken där, som ju är mera kommit längre i alla fall i Tyskland, och där du, Cecilia, säger att där är det mycket vanligare att politiker syns och märks i verksamheten och intresserar sig och så. Men alltså, är det självklart att det ska finnas en industripolitik och svaja den i Sverige? Ja, men det tycker jag. I Tyskland till exempel, där kan man ju se hur till exempel yrkesutbildningar, tekniska högskolor, universitet och näringspolitiken, forskningsinstituten, vi har ju RISE i Sverige till exempel, de tyska motsvarigheterna jobbar väldigt, väldigt tätt tillsammans. Och den strategiska liksom, plattformen för då industrins utveckling i länder som Tyskland och Finland, den tycker jag vi saknar i Sverige. Myndigheterna jobbar mycket var en för sig, som du var inne på, Marie. Mm. Och det har vi liksom inte riktigt råd med när teknikutvecklingen går så fort. Men en mer vässad industripolitik, vad skulle det göra för skillnad i din vardag, Marie? Alltså, jag inkluderar ju då i Cecilias tänk då, en vässad industripolitik innebär ju att myndigheternas organisationer och personal är med på detta. Och då tror jag att de har också en väldigt stor kompetenspool som vi kan dra nytta av. Så här är det ju ge och ta. Men väldigt mycket handlar ju inte om stora strategiplattformar. Det handlar ju om vardagen i Småland, i Oskarshamn till exempel. Och här gäller det ju att man kommer snabbt till lösningar som vi alla kan avväga och tycka är rimligen bra. De här laddstationerna var kanske ett sånt exempel som vi var inne på nyss. Det var du som ställde frågan tidigare. Mattias, vad tyckte du om svaret du fick? Ja, men han lämnar det svaret man förväntar sig av honom. Och vi får väl vad hade se, du velat hört då? Kanske mer tydliga, konkret tidplan, när, hur, vad. Vi är ju mer vana att jobba på det sättet. Inte med löften, utan med tydliga deadlines. Ställer det till problem i produktionen att de där beskeden inte finns? Vi har ju stor del av vår produktion, självklart, eller vår försäljning är ju utanför Sverige. Men vi tror ju, och det är ju inte bara för Scanias skull, vi tror ju att det blir lättare för oss att ligga i framkant om vi kan gå tillsammans. Det vill säga näringsliv tillsammans med politik och också självklart med de fackliga företrädarna. Och det har vi en historia av att göra väldigt bra i Sverige. Och det är ju våran fördel mot många andra länder, det här samförståndet. Men då krävs det att man har en långsiktighet och att vi också levererar på det vi lovar. Ska vi vända oss ett ögonblick till Gustav igen? En sista chans kanske från publikhåll. Ja, absolut. Vi har fått in ytterligare några frågor och jag tänkte ta en fråga från Robert som lyfter den senaste tidens stora utmaningar i supply chain kopplat till materialtillgång. Hur ser panelen på frågan om centralisering eller decentralisering? Behöver vi mer lokal försörjning av material, undrar Robert. Vem vill svara på det?
Bra fråga. Garo som här tidigare idag har ju ganska mycket sourcing från Sverige, vilket ju är positivt. Och då behöver ett sådant företag allt stöttning det kan få för att fortsätta utveckla det värdeskapandet man gör i sin region, i Småland till exempel. Men där finns också, Mattias, ni har tagit hem en del utav... Vi har tagit hem en del produktion, den produktionen som är viktig för våra kunder och deras upplevelse, helt klart. Till exempel vårt gjuteri, som var någonting som kanske inte var intressant för ett antal år sedan. Men som produkterna har utvecklats och med den komplexitet som vi har, så ser vi att vi gör det bäst här på plats i Sverige. Sen är det här med supply chain är väldigt svårt. Vi sitter kanske en 30 000 delar i en lastbil som sen i sin tur har underleverantörer till underleverantörer. Det blir ett globalt samhälle. Det här blir ett globalt problem. Jag tror inte på den typen av produkt vi gör att vi kan gå tillbaka till ett helt närproducerat produktions supply chain. Det ligger ganska långt borta faktiskt. Men däremot så tror jag att vi kommer se en tendens till att man lägger vissa delar närmare. Jag tror att man behöver lite av båda. Man behöver ha något som heter double sourcing, och jag tror att vi gagnas väldigt starkt av frihandel. Så att mitt bolag som exporterar 99% åtminstone av det man tillverkar, vi skulle tycka det var väldigt tråkigt om våra kunder valde att tillverka lokalt. Så att jag tror att det är lite ge och ta i den här frågan. Å andra sidan så har ju det här stillastående pandemiåret verkligen visat på problemen när leveranserna från underleverantören, som kanske är på en annan del av världen, inte når fram. Kommer det där att få långsiktiga konsekvenser, tror du? Det ni har gjort på Scania, är det en trend som vi kommer att se? Jag tror att Marie är inne på det. Jag tror att vi kommer att se trender åt båda håll. Just nu så är det kanske en större insourcing och en större protektionism i världen. Men som du beskriver här, Sverige är ju beroende av frihandel. Det får vi ju inte glömma bort. Att gå tillbaka till den strategi vi hade på 1700-talet när vi till och med skulle göra tobak på Skansen, det tror jag kanske inte. Före ångmotorn. Nej. Men däremot så ser vi vissa saker där vi kanske som EU ser att vissa grejer behöver vi ha inom våra gränser kopplat till sånt som är samhällsviktigt. Läkemedel, skyddsutrustning, den typ av utrustning som är viktig för oss. Nu ger vi tittarna en sista chans, Gustav. Ja, och då har vi en fråga om investeringar i Sverige. Cecilia Varol nämnde inledningsvis en multiplikatoreffekt med nya jobb i tillverkningsindustrin, att det skapar jobb även i tjänstesektorn. Vilka incitament finns det för internationella företag att placera sin produktion i Sverige? Vi var inne lite kort på det där förut, Cecilia. Men jag vill ju verkligen slå ett slag för att vi är duktiga på att producera i Sverige. Annars hade inte någon av er stått här idag. Och det här behöver ju vi vara medvetna om allihopa. Och jag kanske saknar den insikten och den berättelsen också från politiken. För det skapar ju kanske en missbedömning av att vi tillverkar tjänster och vi är ett tjänsteland. Men vi är ett industriland i botten. Och det är här man vill rikta in resurserna med jobb och utbildning så att vi kan fortsätta producera. Och de investeringarna kräver ju kanske då testbäddar och mera. Ibrahim Baylan pratar om de här samverkansprogrammen när politiken och näringslivet möts i dialog och fortsätta hålla igång sådana samtal. Mer av den varan, helt enkelt. Ja. Och vara medveten om vad lever vi av i Sverige. Nu är hållbarheten, den är redan här. Framtiden är så att säga redan här. Vi kan inte prata så mycket om vad som kommer sen, utan vi är här med de stora utmaningarna redan. De här hållbarhetskraven, hur påverkar de exporten, tror du? Det är en jättebra fråga. Jag tror ju att om man ska vara ett relevant företag framöver här, så måste man hantera hållbarhetsfrågan. Och det är ju hållbarhet i två delar. Det är självklart den produkten man tittar på, att man kan stå bakom den och vad hela supply chain som vi pratar om, hur det ser ut. Det är ju sådana frågor som kommer idag. Våra konsumenter blir mer och mer medvetna. Den andra delen är ju självklart att du har ett hållbart företag. Där vi respekterar varandra som individer, och det finns det klimatet, och samtidigt har vi en process som är miljömässigt okej. Har vi inte det, så kommer ju ingen vilja jobba på de här företagen, och då blir det inte relevant.
Och då kommer man inte ha konkurrenskraft. Så att det, jag tror inte det handlar om att ja, men vi ska göra hållbarhet för att attrahera. Utan jag tror snarare det är en del att det är en förutsättning för ny kompetens att söka sig till ditt företag eller ditt land. Mm. Har vi inte de här sakerna på plats som mänskliga, alltså självklara saker för oss, ja, men då kommer inte de nya duktiga människorna att söka sig till oss. Så ser vi på det på Scania. Ska vi verkligen sluta utan att ha pratat om regler och lagar? Det brukar vi alltid göra. Hur ser det ut på SAF till exempel? Alltså? Som ni sysslar ju med en produkt som är, ja, ska vi uttrycka det som känslig? Ja. Nej, men här hade jag väl återigen velat önska att politiken och myndigheterna kunde sätta sig in mera och göra samhälleliga avvägningar. För att det är ju som så att det tjänar liksom inte miljön någonting om en industri från Sverige tvingas flytta ut utanför Europa och man är fortfarande kvar. Jag vill ju föreställa mig då att med den medvetandet som vi har i Sverige, även den välfärdsnivå som vi har i Sverige, att man faktiskt utnyttjar den till att man gör ju ingenting desperat, man gör ju saker och ting genomtänkt och bra. Va? Mm. Och det där tycker jag att politiken och myndigheterna skulle kunna ta vara på. Mm. Ni får flera chanser, höll jag på att säga. Kanske inte just ni, men ni där hemma framförallt får flera chanser, för det kommer att hänga med oss flera politiker. Annie Lööf om ett par program. Hit kommer också både Ulf Kristersson och Per Bolund innan vi är färdiga med våran serie som ju består av 6 program. Tack för att ni har hängt med oss på den här resan. Den fortsätter. I nästa program så gör vi nedslag och träffar företrädare för bland annat Northvolt, ABB när vi styr kosan norröver. Och har ni synpunkter, ja, går det fortfarande att kommunicera med oss. Det gör ni på mejl, losningar-live@teknikforetagen.se. Jag hoppas ni hänger med nästa onsdag också. Tack för idag.